Sorry, and öppnades. Guden som kom ut var en spindel. Han kom fram mot mig och jag såg hans ansikte. Ett hemskt stelt ansikte. Han klättrade upp på mig och försökte tränga in i mig. Men jag värjde mig. Hela tiden såg jag hans ögon. De var kalla och lugna. Men han inte kunde tränga in i mig. Klättrade han upp på mitt bröst. På mitt ansikte och vidare upp för väggen. Jag har sett Gud. Thank you.